Hej! Vad kul att ni har kommit hit för att lyssna på mitt seminarium om industriell ekonomi i Linköping. Jag heter Stefan och jag pluggar mitt fjärde år på industriell ekonomi i Linköping. Och jag kommer från Oskarshamn, en liten hamnstad nära Kalmar. Varför valde jag industriell ekonomi? Jag valde industriell ekonomi eftersom att jag hade gått natur på gymnasiet som var väldigt brett. Och jag visste inte riktigt vad jag skulle läsa, så jag tänkte att ja, jag kan ju fortsätta på det här breda spåret. Och då passade industriell ekonomi väldigt bra. Sedan hade jag både läst om industriell ekonomi i just Linköping och hade även blivit rekommenderad av mina familjevänner som även hade läst där. Varför Linköping då? Primärt för två anledningar. Främst vill jag bo självständigt men även ha en närhet till Oskarshamn om jag kände för det. Sen så hade jag ju hört väldigt mycket om utbildningen här i Linköping som hade ett bra rykte men även en väldigt stor valmöjlighet. Till exempel genom tekniska inriktningar som vi snart kommer att prata om. Men också bra utbyten. Så, industriell ekonomi i Linköping. Utbildningen grundades i Linköping för 50 år sedan. Så 1969. Och vi firade precis vårt 50-årsjubileum. Vilket var väldigt kul. Och vi var då, 1969 då, den allra första i Sverige. På grund av det här så har utbildningen förbättrats och utvecklats väldigt mycket under en väldigt lång tid. Och lärare och examinatorer har väldigt stor erfarenhet och utbildningen håller en väldigt hög kvalitet. Även i näringslivet ute hos företag så märker vi det att utbildningen har ett gott rykte och man märker som student att vi är väldigt efterfrågade på arbetsmarknaden. Internationell inriktning. Det här finns bara i Linköping i hela Sverige. Så det ger en möjlighet till att läsa industriell ekonomi samtidigt som det ger en gedigen kunskap inom ett av de listade språken som ni ser här till höger om mig. Det här är något som ingår i ens utbildning till skillnad från att läsa industriell ekonomi utan den här internationella inriktningen. Första året för varje IR ser väldigt snarlikt ut. Det är mycket matte och mycket ekonomiska grundkurser som ska läsas in. Men strax därefter så får man möjlighet till att välja sin inriktning på studierna. Då har man fått pröva det mesta. Och man kan göra ett val utifrån sina egna preferenser. Så den tekniska inriktningen väljs i tvåan. Och det är det vi ser här på er vänstra sida. Alla läser en kurs i programmering i ettan. Och jag tyckte det var väldigt givande. Så jag valde då datateknik medan mina andra klasskamrater föll för andra inriktningar. Sen har vi våra masterprofiler. De läser vi i fyran och femman. Och det är även det man gör sitt examensarbete inom. Så valet gör man i trean. Jag valde industriell marknadsföring eftersom jag hade haft en kurs inom marknadsföring och därefter ville jag då fördjupa mig själv i det området. Och det här, det ni ser till höger, är de ekonomiska masterprofilerna som finns. De flesta är relativt självförklarande, men det finns även andra masterprofiler på andra linjer som vi har möjlighet till att välja. Exempelvis om man vill dyka ner i lite mer aktuella ämnen och även trendiga ämnen som maskininlärning eller AI. Jag har under min studietid haft möjlighet till att åka på utbyte och förra hösten spenderade jag i Taiwan och var väldigt ofta på resande fot och fick uppleva Asien och allt där till. Som student på industriell ekonomi så har man stora möjligheter till att åka på utbyten med möjliga studieplatser över hela världen. Främst förekommande är det att åka till Asien och i Europa, men det finns även platser i både Nord- och Sydamerika. Utbytesterminerna gör främst under årskurs 3 då det är smidigast för att få ihop alla sina kurser. Under årskurs 4 så finns det ett flertal obligatoriska kurser som man kan och vill göra i Linköping. Vilket gör att det blir lite mer ovanligt att åka på utbyte under den tidsperioden. Uppskattningsvis så skulle jag säga att mer än hälften av alla studenter åker på utbytestermin under sin studietid. Efter utbildningen så finns det stora möjligheter i flertal branscher för studenter med en examen från industriell ekonomi i Linköping. Det finns inte en enda roll som en civilingenjör från industriell ekonomi kommer att ha, utan man arbetar ofta väldigt flexibelt. Examen kan ses som en kvalitetsstämpel för arbetsgivaren och att man som industriell ekonom har en möjlighet till att analysera och lösa problem väldigt snabbt. Därmed så finns de här möjligheterna överallt. Det gäller bara att hitta det som passar en själv. Och jag själv befinner mig i den positionen där jag ska bestämma mig om vad jag ska
vad jag ska bli för någonting, vad jag vill göra och vem, vilket företag man ska arbeta åt. Så personer som har läst på industriell ekonomi finns i nästan alla branscher. Och dessa personer arbetar både i Sverige och internationellt. Och det finns inte riktigt några gränser som man kan dra. Du väljer själv vad du vill göra utifrån dina egna intressen. Men vanliga branscher är exempelvis som konsult, alltså rådgivare. Eller inom finans eller data och IT, där vi ser fler och fler börja arbeta. Studentlivet. Gemenskap är nyckelordet för studentlivet i Linköping. Och det finns flera faktorer till varför det här har funkat så bra i Linköping. Med ett studentliv som både är familjärt samtidigt som det är väldigt stort och häftigt. Och den första faktorn är att det finns en obbekultur. Så alla har en overall som man använder på vissa fester. Och det här är en del av gemenskapen då. Så oavsett vilken sektion eller utbildning man tillhör så har man sin egen overall. Och vår av är gul med gröna revärer som ni kommer se på nästa bild. Två, så är det föreningsliv, kravaller, fester och aktiviteter gör att det finns någonting för alla. Så många av de aktiviteterna och föreningarna som finns är till för bara studenter. Och alla har sin egna nisch. Så det finns både lugnare aktiviteter men även liksom nattklubbar och friluftsföreningar av alla slag. Tre. Det finns en fantastisk mottagning där fokus ligger på att ingen känner sig utanför och att stämningen läggs på en väldigt bra nivå. Campus för RIA är koncentrerat i en punkt och präglas av studentkulturen och man kan ta sig igenom hela stan med cykel och studenter finns lite överallt. Vill du ha studentupplevelsen så ska du flytta hit. För nya studenter så är mottagningen en av de viktigaste punkterna. Man kanske flyttar från en annan stad och är nervös över att man inte känner någon när man kommer till universitetet. Då är mottagningen ett perfekt sätt att lära sig känna sig hemma i Linköping. Fokus ligger på att ingen ska känna sig utanför, som sagt. Och att man skapar en gemenskap tillsammans med de nya. Mottagningen på Linköpings universitet är väldigt känd. Och är också en av de stora argumenten för universitetet. Så varje person har ett stort utbud med faddrar som man alltid kan vända sig till. Och som alltid är där för att hjälpa till, stödja och vara med på alla aktiviteter. Och dessa aktiviteter kan vara allt ifrån tävlingar till tågafester. Ett av de största tipsen som jag kan ge er är att ställa upp er i så kallade bostadskör för att underlätta när ni väl vill hitta en bostad i Linköping. I Linköping så finns det även väldigt, väldigt mycket man kan engagera sig i. Att vara engagerad är en stor del av studentlivet och ett jättebra sätt att lära känna nya personer och nya människor från alla olika utbildningar. Till exempel så är jag med i Cosinto studentkonsulter, som är den första föreningen ni ser här till vänster. Och det är en förening där vi gör konsultprojekt för företag i Linköpingsområdet. Inom Cosinto så har vi en stor kompetens och vi ämnar att alltid sprida den här kunskapen som finns i föreningen mellan våra medlemmar. Genom utbildningar i PowerPoint och Excel och massa andra ämnen så blir medlemmarna väldigt duktiga inför arbetslivet. Men det låter lite torrt, men vi har även mycket sittningar, fester och aktiviteter tillsammans. Till exempel som sommarfesten som ni ser här på bilden framför er. Och vi har också åreresor. För mig så var det väldigt viktigt att vara engagerad under min studietid. Så att jag fick möjlighet till att använda de kunskaperna som jag fått från kurser i verkligheten. En annan förening som jag vill belysa är Ingenjörer utan gränser. Som exempelvis erbjuder läxhjälp runt om i skolor i Linköping. Och som även åker ner till Afrika en gång per år och erbjuder sin tekniska kompetens som civilingenjörsstudenter. Ens föreningar och engagemang ger en möjlighet till att pröva nya situationer och kontext som man aldrig trott att man skulle få ta del av sedan tidigare. Det finns otroligt många föreningar på universitetet. Det här är bara två av dem. Och om ditt intresse inte redan täcks av en förening så kan man alltid skapa en egen förening när man väl börjar här. Ett bra sätt att pröva på industriell ekonomi är att åka på I-resan som arrangeras av sektionen. I-resan görs varje år och planeras att genomföras våren 2021om omständigheterna tillåter det. Här får man pröva på allting från att sitta med under föreläsningar till att träna retorik och presentationsteknik. Men även lösa problem som en I-are och man får också känna på studentlivet och i framtida studiemiljö. Man får också möjligheter till att träffa studenter från industriell ekonomi. Och det är en grym möjlighet att få bättre inblick i vad jag tidigare pratat om. Så håll ögonen öppna i slutet av året på iresan.se då anmälan öppnas.
I-resan finns som sagt som ett sätt för er att pröva på industriell ekonomi. Ett annat sätt är gymnasiecaset. Mer exakt så handlar det om att du och tre polare svarar på matte- och ekonomikluringar för att därefter skicka in era lösningar till sektionen. Dessa kommer därefter att rättas och beroende på hur bra det har gått så är det en final i Linköping under våren. Där tävlar man igen och man får möjlighet till att testa på studentlivet och även att bo på hotell. Jag var med och anordnade här för ett par år sedan och jag blev väldigt imponerad över hur duktiga gymnasieelever är på att lösa problem. Och jag hade gärna sett att ni är med i nästa års upplaga. Hänsyn kommer tas till coronasituationen i både gymnasiecaset och med i-resan. Men det här är ett grymt sätt för er att testa er tekniska men även analytiska förmåga. Och att få pröva att prata inför folk om man behöver inte några förkunskaper. Med det sagt så vill jag tacka från mig och jag hoppas att ni söker industriell ekonomi på Linköpings universitet i vår. Och att vi ses till hösten.